Ja, det var ju bra i Skellefteå i lördags, men det var inte bra idag. Nej, verkligen inte. Det känns som att det blir en... Det måste vara någon form av baksmäll efter den matchen. Jag kan tänka mig något annat. Vi har ett jättebra läge och får lite hugg på Örebro igen. Men nej, det finns ingen timing i spelet. Det finns ingen bra spel i egen zon. Vi får inte stopp i spelet. Jag tycker vi får slarvigt passningsspel. När vi får checkar så tacklar vi inte nog mycket. Vi tar inte pucken till mål. Vi skjuter väldigt lite skott. Letar svåra pass, dribblar. Kommer inte samlat. Så att det är inte alls bra. Alltså jag tycker man känner känslan direkt. Det är ofta när ni spelar var det här ska ta vägen om, när man spelar en match. Ja, känslan var ju då att från start att det blev inget tempo i matchen. Det blev lite en match som passade Örebro på bortaplan, kan jag tänka mig. De fick kontrollera spelet och känna en trygghet i sitt försvarsspel. Förhoppningen var ju att vi skulle komma igång i andra, men det vart nästan ännu sämre i andra. Det vart mycket spel i egen zon, vi fick aldrig stopp i spel utan vi åkte bara efter och tittade på dem lite grann. Sen får vi som sagt en gratis biljett i sista i powerplay där, och där måste vi ta betalt och göra mål och komma in i match. Ja, det som är det svåra med powerplay på hemplan är att ni har väldigt svårt att ta in pucken i zon. Ja, det är sant. Vi får inte så mycket uppställt. Vi hade ett powerplay idag när det blev uppställt och vi fick bra tryck och vi hade några riktigt bra lägen. Och en sån här match när vi inte synkar och vi inte riktigt tar trycket i benen, så måste vi vara väldigt effektiva, och det var vi inte då. Vad sa ni till spelaren efter matchen? Ja, vi pratade mycket om att fokusera på nuet. Känslan är lite grann att när man gör det bra borta och slår ett lag som Skellefteå, så att det är lätt att tankarna svävar iväg. Man börjar fokusera kanske mer på resultat och vad händer om de vinner och vi vinner. Och istället för att fokusera på sin egen insats på samma sätt som vi gjorde i Skellefteå. För där var ju fokus verkligen byte för byte. Här kändes det som att vi aldrig riktigt kom in i matchen på det sättet. Skellefteå kommer hit på torsdag igen. Kan vi förvänta oss att det blir bättre fart och grejerna då? Ja, vi hoppas få samma reaktion som efter Linköpingsmatchen. Den påminner lite grann om den här. Det var lite samma känsla. Känner du att det är någonstans flög iväg slutspelschanser här idag? Ja, det är ju svårt att fokusera på någonting nu. Placeringar, man är ju mest besviken på insatsen. Att vi inte kan bjuda upp ordentligt och ge en ärlig chans att vinna. Då. Det är väl det. Placeringarna känns oväsentliga då.